dejt då vi kan dra någonstans och supa bort vår ångest. Kan vi det ändå nå? Så if I lose my mind och vill hoppa från balkongen, kommer du fånga mig då? Vi kan dra någonstans och bara dansa med vår ångest. Kan vi det ångra nå? Really well, especially with dancing. Right.